Det här är Läget, Expressens nyhetspodd. Var tionde minut någonstans i världen mördas en kvinna. Oftast av sin partner eller en familjemedlem. Det här motsvarar 140 kvinnor varje dag. Den senaste femicidrapporten från UN Women visar att många av offren hade anmält sin partner för våld innan de dödades och att morden ofta föregås av återkommande våld. Hur kan det se ut så här och varför mördar män kvinnor? Ulrika Grandin, generalsekreterare på UN Women Sverige, är med oss idag och menar att femicid går att stoppa. Jag heter Elin Fredriksson. Ulrika Grandin, välkommen till läget. Tack så jättemycket. Först ska vi gå igenom lite grann vad begreppet femicid innebär och varför det då är viktigt att särskilja dessa mord från andra våldsbrott. Ja. Femicid är ju då kvinnomord. Det är mord på kvinnor, just för att de är kvinnor. Och de här morden utförs oftast av en partner, en manlig partner, eller någon i familjen. Och det särskiljer sig väldigt mycket från eh, andra mord. För de sker oftast ute i samhället och det är väldigt stor skillnad mellan män och kvinnor. Kvinnor är liksom den allra, allra största majoriteten, är just femicid, vad det gäller kvinnor som mördas. 51 100 kvinnor mördas alltså världen över varje år. Det visar i alla fall den här rapporten från 2023. Hur allvarligt är det här? Det är ju... Väldigt allvarligt. och Vi blev ju lite chockade när vi såg de här siffrorna. Även om vi på UN Women Sverige och många kvinnorättsorganisationer och andra vet ju att eh, våld mot kvinnor är väldigt utbrett. Vi brukar liksom alltid ha den här siffran en av eh, tre kvinnor i världen har någon gång under sin livstid eh, blivit utsatt för våld. Oftast i nära relation. Och det är ju extremt mycket. Liksom. Mm. Så vi har ju de siffrorna i bakhuvudet. Men att det ändå är liksom 50 000 som mördas på grund av det här. När det dessutom borde gå att förebygga, vilket vi säkert kommer till. Men också att det är, när man liksom tar ner det på... Då, varje dag dör 140 kvinnor. Var tionde minut mördas en kvinna. Så liksom i det här poddinslaget så kommer ju en, en till kvinna ha mördats i en relation. Hur ser situationen ut i Sverige? då? Hur många mord på kvinnor sker av närstående här årligen? Eh, en i månaden ungefär. Det ligger tio, mellan 10 och 15 de senaste åren. Så en, en kvinna mördas varje månad här i Sverige. Och det är också såklart en för mycket hela tiden. Var sker det flest av den här typen av mord? Så att säga? I världen? Mm. Det ser olika ut mellan olika regioner, men inte jättemycket. Mycket. Och det som jag ändå vill och brukar understryka är ju att det är ju ett strukturellt problem som inte liksom tillhör en viss kultur eller ett visst land eller en viss region, utan det är någonting i Strukt ojämställda strukturer, patriarkala strukturer som gör att kvinnors liv är inte lika mycket värda. Man normaliserar våld mot kvinnor i relationer och så vidare. Men det är en lite större andel just nu i Afrika och Oceanien, tror jag, enligt den här rapporten. Mm. Och man vet och inte riktigt vad, eller vet man vad det beror på? Är att det är högre där. Mm. Jag skulle tro att det är att det är eh, länder eller regioner där det är extremt stor press på samhället. Extrem fattigdom. I Afrika är ju där det finns mest fattiga länder. Krig och konflikter. Den typen av liksom press på samhället som gör att, att våld ökar. Men igen så, så är det här någonting som förekommer precis överallt och i Europa och ja, västländer. Enligt rapporten så har det visat sig då att hemmet är den farligaste platsen för kvinnor och flickor att vistas i egentligen. Varför då? Ja, och det är också någonting som vi, vi som jobbar med de här frågorna har vetat länge men som tål att liksom sägas så många gånger. För man, jag tror fortfarande att många har den här starka bilden av att kvinnor och flickor som utsätts för våld eller sexuellt våld är liksom när man går i en park och blir överfallen. Och I och för sig så tycker jag att det är, en, det är en mycket mognare konversation just nu i samhället. Men, men det är ju inte så. Utan det är ju den allra vanligaste formen av våld mot kvinnor. Och sen i det här fallet, av femicid, är ju i en nära relation. Mm. Eller då eh, av en familjemedlem. Och då är det ju in, i ens närhet, i ens hem. Mm. Men att det är just män då som mördar kvinnor på det här sättet. Kan man svara på frågan varför det är just män? Ja, då kommer jag till den här känsliga frågan varför är det just män. men Det, det har ju med samhället att göra. Att man accepterar våld på ett helt annat sätt av män. och att Det kanske finns en våldsbenägenhet som är större eller det finns en våldsbenägenhet som är större bland män. och Då är det kvinnor som blir utsatta i, i större grad. Ni pratar också om att anledningar till de här morden är ju ganska absurda orsaker, som att bära rött nagellack eller komma hem sent. Det är så kallade triggers då, till mord. Hur förklarar ni de här orsakerna? Går det att göra? Ja, och det här, den här kampanjen gör vi ju lite för att provocera. Och också för att visa på att liksom, skulden är oftast inte i vad en kvinna har gjort. Just för att det är så triviala saker som att man har gått på fest, eller man har röda naglar, eller vad det nu är. Eller man, man gick ut med hunden. Och det är ju för att visa på att, att det är inte är det som kvinnan har gjort. Offret får aldrig vara den som skuldbeläggs. Utan det är i kontrollbehovet av partnern i det här fallet. Som gör att, att en liten sak kan liksom gå över då i någonting annat. Och Det är därför jag också menar på att det är egentligen det positiva. Alltså att vi kan förebygga det här. Vi vet ju att det är våldsutsatta kvinnor. De har ofta anmält det här. Eh, som vän, som, som närstående, så kan man oftast se tecknen. Så det går ju att förebygga. Det går att förebygga både våldet, men framförallt går det ju absolut att förebygga femicid. Att vi ska inte behöva gå så långt så att en kvinna mördas. Nej, precis. Nej, för I rapporten går det att läsa att ungefär 20 till 40 procent av kvinnorna har ju faktiskt anmält sin partner då för vålds, våld i hemmet till exempel. Och Vad menar du när du säger förebygga det? Alltså, vad menar du då att man kan göra? Jag menar just så, eftersom om, om man har anmält det, så är det ju väldigt tydligt. Då ska, man ju behöva, då ska man ju få det skydd man behöver och, och man ska ta, samhället i sig måste ju ta det här på jättestort allvar. Och Även om jag tycker, igen, och vi, vår organisation jobbar ju mest med det globala. Men att debatten här i Sverige är ganska liksom mogen. Man vet att det här förekommer. Man jobbar ju med förebyggande åtgärder. Men samtidigt så är det sätts att det sätts alltid lite åt sidan. Jämställdhetsfrågorna eller våld mot kvinnor. Det är som att det är ett eget litet problem vid sidan om. När det här är ett jättestort samhällsproblem som hindrar många saker. Både hälsa, ekonomi, hur vi lever tillsammans och så vidare. Så att det går att förebygga genom att man ser det här. Och det går att förebygga genom att man satsar mer på att det här måste vara nolltolerans mot alla former av våld. Mm. Det finns ju lagar och skyddsåtgärder idag, som kontaktförbud, skyddade boenden och inte minst rättssystemet. har vi ju. Hur väl fungerar det idag? Här igen så, så blir det att jag svarar lite grann liksom på den globala nivån. För UN Women är ju FNs jämställdhetsorgan och vi finns i nära hundra länder i världen. Och I alla länder så finns det idag inte ens tillräckliga lagar. Eh, så att där, där måste man ju börja. Och Då sitter ju Women bra till, för man kan jobba med regeringar och parlament i, så att man verkligen instiftar de här lagarna. Och Det ju, har ju en otroligt normerande effekt. som man säger. Alltså, när man säger det i lag, det här är inte okej, okay. då, då får ju det effekt i samhället. Men sen så ska ju det här genomföras. Och normer, det är ju precis vad jämställdhet och, och alla möjliga frågor handlar om. Och våldet mot kvinnor som ett resultat. är ju svåra, Det är ju svårt att jobba med normer. Men det går ju också att göra. Det är inte heller omöjligt. Mm. Det var som jag sa någon annan gång här. Att, eh, det här handlar ju ändå om beteenden. Det här kan vi förändra. Det finns ju andra frågor som man kan bli väldigt maktlös eh, inför. Och det kan man bli för de här siffrorna och de här frågorna. Men det går, alltså människors beteende går att ändra. Det är ju så, har man ett tryggt samhälle, jobbar man med utbildning, jobbar man med normer, så behöver ju inte det här finnas till slut. Så vilka förebyggande åtgärder är mest effektiva? skulle du säga? Är det just det här att jobba med normer, att få, få en, annan, en annan syn på det hela? så att säga? För det första så är det ju att få lagarna på plats, som sagt, som sätter de här normerna. Eh, så det blir jätteviktigt. Mm. Och sen så är det ju att jobba. Globalt så har man sett att det är väldigt viktigt att jobba lokalt. Alltså man har... Religion spelar ju oftast en mycket större roll i andra länder än vad det gör i Sverige. Och man jobbar med lokala ledare, kanske lokala religiösa ledare som också sätter nolltolerans mot alla former av våld. Det kan gälla saker som könsdympning, de här frågorna som också är våldsfrågor. Och att man tidigt då pratar om det här och att man har förebilder. Men sen så brukar ju vi lyfta nu också... Män och pojkar är ju en jätteviktig grupp när vi jobbar med jämställdhet. Och att liksom både lyfta det som, hur de råkar ut för ojämställdhet på vissa sätt, men också normer och att män och pojkar mellan varandra inte acceptera vissa språk, visst språk eller hur man talar till varandra. eller Jag tänker på i Sverige gamingvärlden. Alltså, det finns ju massa saker här. Mm. Så det är jätteviktigt. och Sen så måste ju, som, som med alla svåra frågor, det måste vara flera aktörer. Man måste ha en rejäl budget för att göra det här. Man måste jobba med utbildning. Vi som kvinnorättsorganisation ser ju att det går väldigt, väldigt lite pengar till kvinnorättsorganisationer som ofta är de som jobbar med liksom, utsatta kvinnor och flickor på marken med liksom psykosocialt stöd eller juridiskt stöd. Eh, och där är det liksom mindre än en procent av all, all världens bistånd, går till de organisationerna. Så att... Men varför är det så? då? Jag menar, om siffror visar att det är 51 000 kvinnor, som dör varje år. Mm. Det är ju en kris. Mm. det är en kris. Var... Mm. Och eh, våldet mot kvinnor är en global pandemi, brukar vi säga. Mm. Det är väl igen för att tyvärr, vi lever inte i en jämställd värld. Kvinnor och flickors liv och kroppar värdesätts inte lika högt idag. Det är faktiskt så. Eh, kvinnor och flickor har inte samma rättigheter. Inte ens enligt lag i flera länder. Så att, de här frågorna är inte i centrum. Det är Nej. andra frågor som är i centrum. Ja. Um, så vad behöver göras då på en politisk och samhällelig nivå, för att minska femicid? Mm. Jag känner att jag upprepar mig själv, men det är ju det här med, med, med Ha lagar och policies på plats, resurssätt dem väldigt mycket, så mm. att det händer någonting, Jobba med normer och sätta ljuset på frågorna. och Det är ju sånt som vi gör idag, att man bara lyfter och får den här, lite chockerande effekten av siffrorna, mm. men för att då Ja, är det så här det står till egentligen? Mm. Och vad kan vi göra då? Alltså, gemene man. Finns det någonting vi kan göra för att förhindra eller förebygga? Eller? Jag tänker att alla kan ju göra, ja, och så är det ju med många frågor, men i, i sin egen roll, antingen sin yrkesroll, som vi gör idag, vi pratar om det här. Eh, man kan göra det som person om man ser tecken i sin närvaro. Man kan med, med pojkar och män eh, liksom, tillsammans eller med dem prata om de här frågorna. och inte ha tolerans för att det är vissa språkjargong eller våldstolerans. Mm. Eh, och Sen så har jag en liten käpphäst just nu och det är liksom företag. För Jag tror att vi har kommit en bit på vägen att företag pratar om jämställdhetsfrågor. Och man är ganska medveten. Men våld mot kvinnor och flickor är liksom ett mycket mer känsligt område. Det är inte vad man liksom tar upp på, på företagets planeringsdag direkt. Mm. Men det kan man göra på ett liksom mer strukturellt sätt. Och Vad kan vi göra och hur kan vi vara del av det här och se tecknen. Både in i, på sin arbetsplats såklart också. Men när man ett globalt företag så är det ju ute i leverantörsleden. Som man säger, liksom, att vara uppmärksam på hur det ser ut där. Och så. Mm. Blir det bättre? Det blir bättre. Så att, eh, det är därför vi också har den här ljusa, orangea färgen. Eh, med en ljus framtid eh, med våld mot... Eller vad heter det? Utan våld mot kvinnor och mm. flickor. Eh, för det är faktiskt så att eh, över 100 länder, 104 tror jag det är, har nu lagar som verkligen förbjuder domestic violence som det heter. Eh, och Innan har det ju typ varit tillåtet ibland att ha våld inom äktenskapet. För det, det är liksom normalt. Eh, vi har också sett att det är mer budgetar. alltså 80 procent av länderna har ändå budgetsatt de här frågorna. Eh, jag tycker att... Frågorna är mycket mer mogna, debatten är mycket mer mogen i samhället om att det här finns, att det förekommer hela tiden. Eh, och sådana frågor som vi jobbar med, också, sexuellt våld i konflikt, att man vet att det här används som ett medel i, i, i ett krig, våldtäkt i krig. Det pratade man nästan aldrig om förut. Nej. Så jag tror faktiskt att vi, vi är på väg och just som jag sa, beteenden går att förändra. Det är bara det att vi måste vilja och vi måste alla hjälpas åt och vi måste resurssätta alla de här sakerna som, som oftast, det oftast handlar om när man ska jobba med svåra frågor. Mm. Så du menar ändå att femicid går att, att stoppa? Ja, verkligen. Eh, som sagt, tecknena finns. Eh, många har anmält. Eh, sätter vi nolltolerans i samhället mot det här så det är det klart att det går att stoppa. Ulrika Grandin, generalsekreterare på UN Women Sverige. Tack snälla för att du tog dig tid och gästade läget. Tack så mycket.